Det är egentligen ett Gripen-flygplan som susar fram i överljudsfart på 15 000 meters höjd. Och det här är ett av de sista flygpassen jag flyger i Sydafrika efter att ha tillbringat ett helt år där med att utbilda deras piloter på att flyga Gripen. Just den här flygningen känns lite lätt magisk och det gör att jag börjar reflektera lite över vilket fantastiskt jobb jag egentligen har. Jag heter alltså Jonas Jakobsson, jag är en av provflygarna på Saab. Det är en liten skara piloter som ni ser här. Där finns det i och för sig inga växter, men utsikten är ju oslagbar får man lov att säga. Det är cockpiten i ett Gripen flygplan. Jag gissar att ni redan har listat ut vilket som är mitt favoritkontor. Det här flygande kontoret är ett resultat av en kontinuerlig utveckling ända sedan 1937 när Saab byggde sitt första flygplan, eller började bygga sitt första flygplan. Det är ett förbättrat arv från tidigare Saab-framgångar som Tunnan, som på 50-talet slog dubbla världsrekord i hastighetsflygning. Via Draken som hade den unika dubbeldeltavingen och redan på 60-talet kunde ta emot datameddelanden från marken. Och slutligen Viggen då, först i världen med den här kanardvingen som är högsta mode nu, 50 år senare, bland andra jaktflygplan. Och den hade också något vi kallade för jaktlänken som gjorde att den kunde utbyta information mellan flygplanen 10 år innan något annat jaktflygplan hade den funktionen. Sen att det råkar vara det första stridsflygplanet jag någonsin flög gör att det är lite speciellt för mig såklart. Som provflygare så är det min uppgift att som en del i det här stora laget på Saab fortsätta den här utvecklingen framåt. Och nu då i Gripen då. Det är lite som att jag ska vara en tolk mellan flygvapnets piloter å ena sidan och Saabs ingenjörer å andra sidan. Jag ska kunna allt det tekniska så bra så att jag kan förklara för flygvapnets piloter vad som är rimligt att bygga. Jag ska också kunna allt det taktiska så bra så att jag kan förklara för Saabs ingenjörer varför flygvapnets piloter behöver en viss funktion. Allt för att flygvapnet i slutändan ska få det bästa och mest effektiva flygplanet. När vi sedan har bestämt vad vi ska bygga eller vilken ny funktion vi ska utveckla, då är jag med från första pappersskissen och vidare in i simulatorn som vi ser här. Där jag tillbringar jättemycket tid med att hands-on känna på den här funktionen och försöka bekräfta att det vi tänkte ut en gång i tiden verkligen var bra och att det verkligen blev rätt det vi tog fram. Det är lite som att köra datorspel och på arbetstid brukar min son säga. Det är förmån. När vi sedan är nöjda med det vi ser i simulatorn, då är det äntligen dags att börja provflyga den här funktionen. Och just det här fallet så är det ett automatiskt system för att undvika kollision med marken, vilket då innebär rätt så häftig lågflygning. Och just det här med att flyga riktigt lågt, riktigt fort, rakt in mot ett berg och bara vänta på att flygplanet själv ska undvika att kollidera med det här berget. Det kräver ju ett 100% förtroende för alla andra som är inblandade i det här provet. Allt ifrån de som har designat den här specifika funktionen till de som har tankat flygplanet den här dagen jag ska flyga. Men även det här jobbet har dagar som är lite tyngre än andra. Och då menar jag verkligen bokstavligt talat tyngre. Inte att de är tråkiga eller mindre intressant eller så. Som den här dagen när jag fick möjligheten att tillbringa en hel dag i en centrifug och prova ut en ny variant på G-dräkt. Med diverse mätutrustning kopplat till kroppen och är faktiskt nedstoppad i halsen också. Då kan det kännas rejält tungt emellanåt. Det kan kännas 9G tungt. Då väger min kropp ungefär 800 kilo och man får kämpa rätt rejält bara för att hålla huvudet upprätt. Och man kan även få en liten lätt föraning om hur man kommer se ut när man ska fylla 100 år. Det är ju ingen sådär vacker syn kanske. Men det här är också en del av det som gör mitt jobb så fantastiskt roligt tycker jag. Att alltid försöka hålla huvudet kallt även under de här situationerna. Registrera vad som händer.
och sen kunna återberätta det för ingenjörerna så att de kan fortsätta utveckla systemet så det blir ännu bättre. Andra dagar så är det ett lite mer lättsamt fokus. Men det här med att flyga Gripen, hur känns det egentligen? Jo, alltså den känsla jag känner förknippar mest med att flyga Gripen, det är stolthet faktiskt. Alltså varje gång jag låter en utländsk kollega flyga Gripen, prova det, så får vi alltid höra vilket fantastiskt styrsystem ni har. Eller hur otroligt smart vi presenterar information till piloten. Och det blir man lite stolt av att höra faktiskt, är det värre hjärtat. Eller som när min grabb Julius lyckades landa simulatorn när han var 9 år gammal. Att det är så pilotvänligt flygplanet. Det blir man också lite stolt över att känna. Eller det faktum att Sverige som land, som är så otroligt litet i förhållande till resten av jorden då, är ett av de få länder som lyckas bygga ett sånt här flygplan. Det är också stolt över. Och sen är det fantastiskt kul att flyga Gripen. Det får man inte förneka, det är väldigt roligt. Och just som ni ser här, möjligheten att få komma upp och få se blå himmel och sol varje dag, även om det är lite grått och tråkigt under månen, det är också en stor förmån att ha som pilot. Så slutar vi cirkeln, men vi är tillbaka till den här afrikanska natten igen. Hur slutar den här flygningen då? Jo, när jag hade susat fram där i överljud på 15 000 meters höjd i närmare en timme och anmälde RTB, vilket betyder att jag åker hem till basen och landar igen. Då svarade den lätt imponerade flygstridsledaren: "Welcome back to Earth, sir." Och då tänkte jag för mig själv att det här var en bra avslutning på ytterligare en dag, eller rättare sagt natt, på världens bästa kontor. Tack för mig. Varmt god Jonas. Tack för ett inspirerande minidåk. Och Jonas finns kvar här så att ni kan få minna och få autografer och ställa de här personliga frågorna till Jonas Jakobsson. Han finns kvar här. Än en gång en varm applåd till Jonas!